Alltså för mig var det rätt enkelt. Friidrotten, eller sport framförallt, har ju varit mitt stora liksom intresse. Jag vet inte, jag är otroligt lycklig lottad att jag kan hålla på med det här. Alltså, gör det jag älskar verkligen. Det jag lägger in, det kommer jag få ut i slutändan också. Så är jag lat på träningen, ja, det blir inte så mycket som händer när man börjar tävla då heller. Men det här gör jag, för sen när jag står på banan i sommar, då vet jag att jag är förberedd. Jag har gjort allt jag kan för att verkligen prestera idag. Man har ju varit där som man var 6 år. Fortfarande kvar i den här klubben och tävla för dem. Så nästan man får stå i sin klubbdräkt där och sätta Bålsta på kartan. Det är fin känsla. Jag är här i stort sett hela dagarna. Det är lite grann som mitt hem. Jag går till hallen efter skolan. Är här från 5 på kvällen till 10 på kvällen. Går hem och äter och går och lägger mig och upprepar samma sak nästa dag. Det betyder mycket för barnen. Deras glädje gör att man får så himla mycket energi och vill lägga de här timmarna. Ja, man måste ge 100%. Det är så här. Tänka på vad du äter. Ta hand om kroppen. Och se till att allt funkar som du ska. Gå och lägga sig tid. Äta bra innan träning. Efter träning. Allt, liksom, allt måste klicka för att du ska gå hela vägen. Fotbollen är väl egentligen... Det är väl det jag gör, alltså typ mitt liv. På träningarna är allt och så känner jag inte efter. Om jag har lite ont här och var, då kör jag på. För jag tar ju vara på tiden jag har liksom. Pressen kan komma från alla andra runt omkring. Om det är någon som skriver en tidningen om en, eller om det är någon annan förälder som pratar. Om man får höra utifrån. Det är det som är pressen egentligen. Det är inte tränarna, för tränarna ser mig hela tiden. De har ganska regelbunden koll på mig. ESK har en jättebra klubb att jobba i som tränare och så också. Har en stor klubb som funkar bra. Det är en rolig klubb att träna i. Jag skulle tippa på att jag lägger ner ungefär 700 timmar om året på fotbollen. Det jag är extra stolt över är att vi har utrymme för många olika satsningar i klubben. Vi kan ta hand om både de som har jättehög ambition med sin fotboll och de som vill spela lite mindre. Alla får plats i klubben.